Ja, kära vänner. Det är fredag. Mm. Den 27 september 2024. Ja. Det händer en massa saker. Massa, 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 massa saker ja. ja. Det har hänt en massa saker. Annars hade vi inte varit i den situation vi nu befinner oss i. Ja. Det har varit ett folkbildningsprojekt. Och är fortfarande ett folkbildningsprojekt. Mm, men hur länge har hållit på? Ja, jag brukar ju säga det att senast 31, 31 måste i alla fall några ha fattat vad, det var, vad som var på g liksom. Mm. Ja, det är mycket med det här och de här strukturerna. Det kan man säga. Och nu kryper det ju fram då att det är massor av oegentligheter kopplade till de primitiva känslorna. Ja. Det är ju inte heller så där jätteöverraskande kanske men utbredningen verkar ju vara väl tilltagen. Det är ett globalt projekt och man ska kanske tänka lite på att det här med Diddy och allt det här det tar liksom fokus från annat. Ja. Det gör ju det. De ska lagföras i den rättsliga mening, det ska de göra, men jag vet inte om det kanske finns annat som är mer viktigt. Ja, för lever man inte i morgon lever man ju inte i övermorgon heller då. finns angelägna saker som börjar tona upp sig på himlen. Ja... Det är konstigt. Mm. Som sagt, det är fredag och det är dags för ett fredagsmys. Mm. Inboxat. Mm. Mm. Ja, ni ska som alltid ha det största tack för gåvor på Swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja. Mm. Det är mycket som händer på en gång verkligen. Det kan vara svårt att ta in. Svårt att hålla blicken lyft för att inte tappa perspektivet. Det handlar om att vidga hela tiden. Ja. Vidga perspektivet. Större beslutsmässigt underlag som vägs in. alltså. Inte bara en sak. Nej. Mm. Ni börjar bli riktigt bra på det där själva. Det har skett en väldigt stor utveckling sista, ska jag säga. Sex månader då. Väldigt, väldigt stor, faktiskt. Imponerande. Det största av tacket alltså, för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Så är det bara. Och det här med Diddy då och, och kopplingen till Obama-familjen. och så. Det verkar ju svårt att få in Obamisarna i den där ekvationen nu. De verkar liksom ha halkat ur det där på något vis. Och Oprah Winfrey verkar vara mer inblandad än tidigare. Hon verkar åka som någon slags så. Alltså. Mm, mm. Ja, Obamisterna hade ju ganska, ett ganska vidlyftigt leverne innan de blev residentiella, då, så att säga. Ja. Kan det också finnas dokumenterat? Tror jag. Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte. Det kan ju vara så att till och med är så... Jag ska inte säga sinistert, men i alla fall det är så arrangerat att även människor som inte är så dåliga har varit tvingade till att offra sitt eget rykte och med eget renommé alltså. mm. för att det här ska kunna spelas vidare. Och Det kan man ju faktiskt fundera lite på. Jag, jag tror att många... Det är mer den här raka, korta... Ja, vad ska jag säga, hämnden på något vis. alltså. Verkar vara populär på många håll. Alltså. Jag är inte säker på att det är där jävla lyckat alla lägen alltså. Nej. Det kan vara liksom så att man går bort lite grann i mm, det. Och ja, man behöver alltså centrala skådisar. Mm, faktiskt. Och vi har ju massa saker som tycks gå ihop här hemma också i Sverige. Det är ju konstigt alltså. Men kan det bero på att det är på något vis samma entiteter som det är internationellt? musikundre till exempel. Det verkar ju vara en sån grej som är full med hållhaksbusiness och hela den svängen. Mm. Det verkar jättekonstigt. Det är hela rappverksamheten verkar ju vara en konstruktion för det fängelseindustriella komplexet. Men å andra sidan så har vi de här HVB-hemmen här. Det är ju snarlikt, alltså. Konstigt. Det verkar vara liksom ett system för att plundra det allmänna på tillgången nästan. så att så att Själva systemet som sådant är skapat för att kunna plundras. Så, så när man gömt det, och nu börjar det bli... Så, ja, vad ska jag säga? Ja, trångt om saligheten. så att Nu kommer det upp till ytan, bara man gör någonting alltså. Mm. Men det var mer utrymme förut. Alltså. Nu är det trängre om saligheten. ja. En världsomspännande verksamhet, ja. Åh. I slutet av 2022 anmälde en man att han utsatts för utpressning av en kvinna under två års tid. Åh. Enligt mannen är kvinnan kontinuerligt hört av sig hotar och sprida bilder och meddelanden av sexuell karaktär till mannens fru, arbetsgivare och vänner och om man inte swishade den pengar. alltså. Jaha. Totalt ska mannen ha fått över nästan 600 000 kronor till kvinnan. Delar av den summan verkar han dock ha fört över frivilligt och ärendet omfattar därmed 46 överföringar på sammanlagt 246 000 kronor. Ja, i förundersökningen finns det flera hundra sidor med mannens och kvinnans sms-konversation. Kvinnan skriver flera gånger att mannen förstör hennes liv om man inte svishar över mer pengar. Hon hotar honom och påstår sig ha bevis för att mannen uppvisat ett sexuellt intresse för barn. Kvinnan skriver att hon ska sprida den informationen vidare om man inte fortsätter att swisha henne. Mannen tog flera privata lån och drog på sig skulder för att kunna fortsätta skicka betalningar till kvinnan. I polisförhör säger han att han har fortsatt att swisha pengar för att köpa tid. Kvinnan själv förnekar brott och menar att de hade en överenskommelse som gick ut på att han skulle betala henne. Hon säger också att det hela var ett rollspel och hon inte förstod att mannen inte ville svisa henne. Sundsvalls tingsrätt dömer nu kvinnan för utpressning och de anser inte att brottet är av sån karaktär att fängelse ska dömas ut. Påföljden bestäms därför till villkorlig dom, 80 dagsböter. De ska även betala 276 000 kronor till mannen jämt i ränta. Varför betala han för? Det är väl inte bara på brandstation i Fränstan då va? Nej, det är ju inte det. Mm. Sånt där, alltså. Hållhaksbusiness, ja. Mm. Det är lite, vad ska vi säga... Ja, inte ludermässigt, men... Mm. Men det, det speglar någonting också. När det går att borde göra så här, Vad är det för någon ja, dignitet? Eller vad är det för bestyckning? Eller... Ja, eller... Jag vet inte. Det där är ju konstigt. Tycker jag. Ja... Mm. Det luktar fisk fan överallt nu, tycker Hermansson. Ja, det kan man ju säga. Mm. Och när de här börjar sjunga nu, ja, då blir det någonting helt annat. Mm. Det är så. Jaha, och Donald Trump han ska ha möte med Zelenskyj nu på morgonen här om ett par timmar. Och det skulle inte bli något möte först när Zelenskyj i söndags besökte en ammunitionsfabrik i Pennsylvania ihop med delstatens guvernör, demokraten Shapiro, Josh Shapiro. Och det sågs av vissa republikaner som att Zelensky bedrev valkampanjande ihop med demokraterna. Och överlag där, jag vet inte, han Waltz, han har väl umgänge med Alex Soros nu såg jag här. Dominionmaskiner, Smartmatic-maskiner. John eller såhär, Lord Mallock Brown. Är det såhär. Det är Lord Brown ja. Mm. ja, det här är ju liksom vad det är. Det sitter så hårt ihop. Och det kommer visa sig att det sitter nästan ännu hårdare ihop här i Sverige än vad det gör i USA. Mm. Här måste det vara tajtare. Det är mycket mindre. Mm. Ja. Och Trump har ju sedan många år tillbaka ett komplicerat förhållande till Zelenskyj. Ja. Han blev ställd inför in riksrätt sin första då 2019 efter att ha omtalat telefonsamtal med den ukrainske presidenten. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där egentligen. Är inte det där lite sådär halv... Ja, men ni förstår, lite halv helt enkelt i alla fall. Ja. Ja. En NBC-reporter twittrade på onsdagen att Republikanernas presidentkandidat beslutat sig för att avstå ett möte med hänvisning till två källor. Ja, Och nu tycks han ha ändrat sig. Ja. Mm. Och så har ni vet att president Zelenski bett att få träffa mig. Jag kommer att träffa honom morgon, fredag runt 9.45 i Trump Tower, sa Trump vid en presskonferens i New York på torsdag kväll. En Trump Tower, där, bygget av där, det där. Fanns det svenska bolag inblandat? Mm. ABB, Percy Mm. Vad är det här för något egentligen? Ja, så mycket kan vi nog i alla fall vara säkra på att det är inte är eh, helt givet att familjen Wallenberg har gjort så mycket annat än vad de har blivit tillsagda på väldigt lång tid. Det kan man nog nästan vara rätt säker på. Mm. Men som sagt, om alla de här avarterna och sånt... Ja. Mm. Ja, det här är ju inga nya grejer. Och Världskrigen var inte heller nya. Nej, de var gamla. Ja, ja, ja Vi kommer ju tillbaka till det. Alltså. Eh, ja... Vissa analytiker spekulerar kring att ett närmande mellan Trump och Zelenskyj kan visa sig positivt för Ukraina. Skulle Republikanernas kandidat vin, vinna då i, i november? Ja, det kan man kanske tänka sig. Jag vet inte. Och, och Harris där. Som commander in chief. Nej, det blir ju inget med det helt enkelt. Mm. Någon måste mena till få ett stopp på det här kriget och Kamala Harris ser ju inte ut som hon kan spela den rollen i alla fall. Och, och Trump skulle i teorin kunna göra några drastiska manövrar. Det är vår uppfattning, säger en källa till Time. Ja, ja det är konstigt allt här alltså. Mm. Ja, Selenski sa till tidningen New Yorker att han tror att Trump inte riktigt vet hur man stoppar kriget. Ja, Ja... Och Trump säger om det, så jag håller inte med honom, han känner inte mig. Nej. Ja... Och konflikter i Mellanöstern. Det verkar ju precis som man rensar på legoknektar precis som man gör i Ukraina då. Mm. Och att Hassan Nasrallah vet att hela tiden att hans är fullt med... Ja mm. Nu ska jag inte säga kvisslingar. Nej. Från Ja. Han säger i alla fall, statsministern där, att han tycker illa om alla former av förolämpningar. Men antisemitismen tycker jag har en särställning av många olika skäl. Antisemitism är, har en alldeles unik historia och den hittar ständigt nya sätt att sprida gamla konspirationsteorier, säger han till Dagens Nyheter. Mm. Och I en intervju med tidningen då ställs Chris som till svars om återkommande skandaler där Sverigedemokraternas politiker bland annat anklagas för att sprida grov kritik mot islam. Mm. Senast justitieutskottets ordförande Richard Jomshof som uträtts för hets mot folkgrupp för två bilder som delas på X men där utredningen lagts ner. Hur, hur, hur blir det en folkgrupp? När börjar en folkgrupp? Och när slutar mm. I, I I den här folkgruppen då finns det olika grader av eh, folk. Alltså mera riktigt folk och andra mindre riktiga folk. Det, eh, hur fungerar det där egentligen med de här grejerna? Mm. Kollektiva bestraffningar. Nej, det tror jag inte så jättebra. Det här, kanske Och På frågan om det är värre att sprida nidbilder av judar än att sprida motsvarande bilder om islam svarar statsministern att ja, att sprida antisemitism som går ut på judar som folkslag. Det är riktigt illa. Okej. Okay. Vad är nu ett folkslag? Mm. Och De kriterierna som definierar ett folkslag de är hungriga i stenar antar jag och inte alls... Eh, fluffiga eller kanske mm. abstraktare kanske av Ja, det är ett mm. vet ju inte jag. Mm. Ja, och Tim Waltz Alexander Soros på bild alltså. Och Fox News skriver att det är politiskt självmord. Och, och det kan man väl säga. Men han är ihop nu förresten med och den där DNC-donnan, inte dona utan uh, hon med mamman där, muslimska brödraskapet-mamman. Uh, just det, som var ihop med han, ja. Wiener där. Uh, han med laptopen. Med alla Clintons mejl. Huma Abedin donnan, ja. Mm. Det där är konstigt. Det verkar ju vara som... Ja det är upplagt för att det här ska bli jättekonstigt helt enkelt. Och oh, hur är det då egentligen med de här? Vi kommer tillbaka till det också alltså. Ja hur är det med de här val Om man nu säger att man, man måste ju blåsa på för att det ska bli krig här nu. Eller det ska se ut som det blir krig i vart för, ja. Mm. Och krigen är ju det allvarligaste då. Ja, dör man nu så dör man ju nu. Helt enkelt. Ja. Och den här gången kommer ju inte det här utkämpas på något främmande slagfält långt borta. Eh. Och om Ryssland dessutom har reviderat sin eh, manual då. Vi kommer tillbaka till det också. Det här är ju väldigt många saker som liksom svävar i det blå, kan man ju tycka, men det gör inte det. Den haitiske ledaren, det är det där stället där de alla barnen höll på att säga, men killar i Clinton och de här håller på. Mm. Ericsson också. By the way, alltså. De bad om skadestånd i FN, är ungefär 200 miljarder dollar bara. Ja, landets nuvarande ledare, är Edgar LeBlanc, Fi talade i FNs generalförsamlingsdebatt och påminde om det koloniala förtrycket av landet på 1800-talet. Haitierna drev ut fransmännen redan 1804, men Paris ålade med hjälp av USA landets skadestånd som skulle betalas i mer än 100 år fram till 1947. Omkring 21 miljarder dollar betalas ut till priser, till priser i mitten av 1900-talet justerat för inflation är det 150-200 miljarder nuvarande dollar. Alltså. Enligt Edgar Le Blanc och hans regering så har de utbetalda pengarna hindrat Haitis utveckling i 200 år och nu är Frankrike skyldig att betala för det. Ja, det är inte det enda Frankrike kommer blir bli att betala. Hur ska det gå? Mm. Ja, men fransk mat är ju god. Mm. Men frågan är om det här räcker alltså. Är det så mycket realvärdeförändring som man har råd med de här kommande böterna för sina ja, kolonisationsäventyr? Jag, jag vet inte faktiskt. Det verkar konstigt. Och när man slår ihop det så här då. att den här Ron Paul där, ni vet den här Revidera fädgubben, Alltså ordet och Fed. Han är ju liksom genomtrevlig så där, Det tycker ju alla. Mm. Och det är ju inget liksom fel på honom. Han är ju doktor och massa sådana grejer. Så ja, så. Vilket inte i dagens läge kanske inte vore lika bra. då. Men, men han var i alla fall en sån doktor. Så det kommer alla ihåg. Han verkade snäll och, och seriös. Va? Det vet inte jag om han är så monetärmekanisk genial. Det, det vet jag vet's inte. Han är i alla fall mycket irriterad på Zelenskyj och tycker att människor som omfamnar honom eller omhulldar honom och dyrkar och sätter honom på piddestol, de skäl pengar från amerikanska medborgare och ger det till ja, ett krig som ja, gör USA fattigare och, och mer sårbart. Ja, Han är en bedragare. Ja, Det är det bästa ordet för det här. Det är Rån, helt enkelt. Ja, det verkar vara ord och visar. när man börjar väva ihop det så där. Ja. Det säger ju Donald Trump lite grann också. Han ska ju förvisso träffa honom idag. Och det kan ju vara bra. Det kan ju vara spännande att se vad som kommer ur det där. Faktiskt. För någonting lär ju komma ur det där. Det torde var helt säkert. Jag tror det inte det... Mm. Faktiskt. Ja. Och det här kriget då med Ryssland från USAs sida eller hur man nu vill se på det. De är ju olika, kallar för olika saker. Alltså, de kan en speciell militär operation då, ryssarna då. Och, och ja, västmedier är ju så hysteriska som västmedier brukar vara. Liksom. Mm. Och svenska medier, de ska ju bara inte tala om. Alltså problemet som kommer för alla människor som har varit tysta är just att de har varit tysta. De kan inte säga att jag visste det där men jag, jag valde att dra nytta av det här så länge det varade. Mm. Och andra skulle lida då alltså. Ja, ja. Och den ryska ambassadören i Washington, eh, ja, Antonov, han, han uppmanar politiker att ja, komma till sans alltså. Och Det är liksom ingen Hollywood-historia det här. Fast det är det ju också, samtidigt. Och där har vi ju, i själva fundamentet på hela det här då så finns Oliver Karlsson från Gotland. Tacker Karlsson. Arbetsnamnet. Ja. Redan då, alltså. Ja. Och det här med att stödja de ukrainska nazisterna och, och uppmuntra dem eh, ja, att göra, krim, begå kriminalitet. Och, som det här med Kursk och så. Det, det, är, ja, det har ju gjort amerikanerna till en del i konflikten. Mm. Faktiskt. Och de här ukrainska nazisterna och vad är det för några lirar egentligen? då? Mm. Mycket verkar vara där i alla fall. Är det så att... Ja. Det verkar vara lite samma andas barn som går igen alltså. Ja. Verkar konstigt. Mm. Det är... Men det brukar ju sluta som det slutar i de där sammanhangen. Ernst dröm vet väl det antar jag. Eller visste väl det. Kommer på det kanske. Ja. Ja, och Washington behöver ju hat och, och sammanstötningar mellan eh, fraktioner alltså för att härska genom söndring. Det är bara så alltså. Och ja, och man försöker ju då säga att eh, ja, Ryssland vill inte ha fred alltså. Och har inte försökt gå få till de freden. <hör> Och beviset för det är att ryssarna i Ukraina och rensar nazister, neutraliserar och avväpnar. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Och Rysslands trollfabriker bär arv från Lenin. Mm, idag då i ja, dagens PS. Det var ju konstigt. Lenin, ja. När han åkte dit, jag var någonstans han ja. Och Det fanns eh, nånting... Var det inte någonting med Kassman och Kollontaj och Aschberg? Jo, det var ju det. Det var ju det, ja. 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 Ryska trollmaffian är långt ifrån en ny förekomst. Redan Vladimir Lenin såg styrkan i... Att sprida desinformation och falska rykten. Det kan nog stämma. Nu mm. fick ju inte han bestämma så länge. Nej. Faktiskt. Mm. Ja det där är ju... Ja. konstigt. Mm. Det går liksom igen där Villa Kassman Storholmen och det här. Mycket som är märkligt med hela det här förloppet. Och det verkar precis som att det arrangeras för att vi ska kunna förstå vår egen historia också nu lite bättre. Mm. Mm. Alltså det är alltifrån till, ja inte bara så, men Estonia, Palma och de här grejerna. Upp ur hålen på Estonia kommer och så vidare. Ja, mm. Vad gjorde egentligen Erikssons bilar där? Ja, Eriksson är väl kopplad till Wallenberg, så det är känt. Har inte de någon aning, då? Kanske? De borde väl veta, kan man ju tycka ju men kanske de inte har. Nej... Nä. Och, och när Sovjetunionen kollapsar och den här historien med Ukraina dyker upp, så händer ju någonting annat där, här i Sverige. Sommaren 93 misslyckades ett kidnappningsförsök på finansmannen Peter Wallenberg i Stockholm. Inblandade var fyra stycken ukrainska och ryska män och en polsk man. Men vad var det egentligen som hände? Och, och ja, och, och vad var det tänkt att kidnapparna skulle göra med Peter Wallenberg? Jo, kidnapparna var ute efter pengar och jag ska inte säga vilken publikation det är som kommer med de här ja, speciella förklaringarna. Men med riktigt så här enkelt är det nog inte riktigt. nej. Nej. Ja, från början var det tänkt att Wallenberg skulle lockas ut vid sin grind. Efter det skulle han placeras i en båt och föras till en ö. Där skulle han förvaras. Sedan hade kidnapparna tänkt att man skulle begära en lösensumma. Lösensumman skulle lämnas på en brygga av en dykare som sen skulle försvinna ner i vattnet. Efter det skulle dykaren åka upp med en underjordisk torped in i ett underjordiskt bergrum under Stadsgården, alltså där det och, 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 känner man tydligen till. då. Konstigt. Sen skulle pengarna föras över till Finland, men, men planen ändras. George Bush dyker upp. Alltså. Uh, och det är W, Det kan ju inte vara. Mm. Det kan inte vara det i så fall. Det måste vara George Herbert Walker Bush i så fall. Mm. Det står här lite senare, det är lite tokigt men det är som sagt inte världens mest begåvade publikation det här alltså. Men, men i alla fall i stora drag då. Plötsligt är Stockholm fullt av poliser. George Bush är alltså på besök. Och säkerhetstjänst. Anledningen varför det kryllar av poliser är det för, för att USAs före detta president, alltså det är inte George det är George Herbert Walker Bush, då, var på besök i Stockholm. Och eh, Ja, eller menar man nu då, kanske? Eller hur? Så. Är det tidssyftning här som är... Jag vet inte. Kidnapparna kunde i alla fall inte svenska och kunde därför inte läsa tidningen eller lyssna på radio. De förstår därför inte varför det stora polispådraget är igång. De fattar istället misstankar om deras polska kontakt som skulle göra dykningen hade blåst och var till polisen. Männen slog då ner den polska affärsmannen och överlämnade honom till Peter Wallenberg så att Wallenberg i sin tur kunde överlämna mannen till polisen. Ja, och, och Männen grips då och man beslagtar vapen och granater. Ja, och Det är jättekonstigt. Sovjetisk militär Utrustning falska pass och vapen och granater. Då. Och, och det som oroade Säpo då var hur männen kunde känna till hemliga militära anläggningar mitt i Stockholm. De underjordiska bergrummen där de hade planerat att Ja, men hade de där funnits länge, då? Kanske. Eller? Ja, det vet ju inte jag. Alltså. Det vet ju inte jag. Ja, och De dö dömdes då för varusmuggling eftersom det blev ju ingen kidnappning. Det är lite som Ian säger, det är lite Jönssonligan över det hela. Faktiskt. Och, och det pinsamma i allt det här det, det, det är ju liksom att... Ja. Sen har du bara rullat vidare. Mm. Ja. Kanske oron har lagt sig. Med vänlig hälsning, Eriksson. Ja. ja, det kan man ju säga, faktiskt. Mm. Ja, ja. Skrynklig kostym från pub, säger Sabine. Ja, det kan man väl säga. Ja. Ingen svensk och framförallt inte Wallenberg som sprider desinformation tycker Urban Andersson. Nej, precis alltså. Det är en grej som man måste fasta på. Alltså. Det har aldrig spridits någon desinformation i Sverige om någonting. Ja. Vi har lite att ta i alltså. Vi är nog inte riktigt klara den här veckan heller alltså. Nej. Ja. Det här är lite Latch också. Hon lullar där. Efter konflikten i Sölvesborg. Sverigedemokraterna måste tillsätta 32 till politiska poster. Ja. Det är ju konstigt. Sju sverigedemokrater hoppar av. Och, och det är kritik mot Louise Eriksson som ligger bakom partikonflikten. Mm. Och sen dess. Det här var ju då 19 augusti. Sen dess skakar. Jag kommer att tänka på den här. Äh, äh, Elddonat, ja. Mm, hos Anders, Jag la den som kommentar här. Tinderbox. Nej, men alltså så där. Det är... Det verkar ju väldigt dramatiskt, det där. Och fan vet om inte den här Kevin i Sundsvall också har någon bakgrund eller någon sånt där som spelar roll. Men så jag tänkte dela det, men jag tog bort det sen. Mm. Faktus? undrar jag. Ja... Oh. Hur mycket sådana här hårdagsbusiness uh, finns det i svensk politik, tror Mm. Ja, det kan man ju faktiskt fråga sig, kanske. Elddonet av H.C. Andersen, alltså. Mm. Det där med hundarna. Prinsessan. Mm. Ja, det där är kanske lite tänkvärt. Det är väl visserligen då 33 år, va? Något sånt där. eller ja, vad det nu är. Ungefär 30 år innan det här Schleswigska kriget. Mm. Det kan man också tänka på. Och där var ju telegrafen en sån här grej, va? Ja. just grej. Mm. Så var det ju. Mm. Och eh, Donald Trump ja, ja. Det verkar precis som att eh, det har kom, kommit fram nu John Salomon och gänget där och, och tillsyns... Uh, House Oversight Committee då. har uh, kommit fram till att uh, faktiskt så sker den djupa statens apologeter i att respektera de direktiv som Donald Trump hade givit dem med 10 000 national guards då, då och som skulle säkra Washington DC. Mm, den januari, 6, 6 januari där. Ja, jag vet inte. Kom just nu också. Mm, började inte någon rättegång där med Jack Smith också? Mm, jag tror det. Mm. Ja, det är ju konstigt. Och det blir ju liksom ingenting att vara att prata om nu. För det här fanns ju dokumenterat. Mm. Och Nancy Fancy hör här, Men hon har ju erkänt också då. Eller erkänt? Hon har ju, finns på ett band med sin dotter. När hon erkänner att det är hon som är ansvarig för det där. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt alltså. Och, och ja... Hon har medgivit det inför sin dotter, där, att hon var ansvarig. Ja, ja det verkar ju konstigt. Mm. Och vi måste rädda det här sönderbrutna juridiska systemet. Det är väl ingen risk då att det finns andra juridiska system som eller rättssystem som kanske också måste ja, reformeras helt enkelt. Jag tror att det är liksom, ja, jag tror att det har något med någonting att göra. Det tror jag han sa någon gång den där också. Vad han nu hette, Robert alltså. Mm. Ja, ja, det kanske finns kopplingar till svensk försvarsindustri och för Douglas McGregor, han är ju i alla fall fäst vid det symboliska värdet av Poltava. Det har vi ju hört honom säga flera gånger alltså. Nu är det då utfärdat, ja, efterlysning då i Norge för Uh, uh. En man som är kopplad till de här uh, personsökarna. Som är då telekomutrustning. Jag undrar hur det där kan vara. Mm. Om det där finns liksom kopplat på något mer sätt. I något sammanhang. Ja Jag vet inte. jag alltså, uh, faktiskt Mm Ja, ja, är det ett krigsbrott det här tror jag? Ja, det kanske är det är. Ja. Och Max då och eh, teknikföretaget Smartmatic det är som Dominion då och, och de använder samma programvara. Det... Och utan telekominfrastruktur så. Ja, men så där Mm. Och det var en stämning där på Newsmax från Smartmatic. Det var det Mallock Brown-gänget alltså. Alex Soros. Som mm. Walls var och träffade. Han, Alex Soros som är ihop med Huma Bedin som var Hillary Clintons högerhand och var med på den här serverlistan. Mm, det var Barack Obama, Hillary Clinton, Joe Biden och så vidare var med. Mm. Och Anthony Wieners laptop var också tydligen med. <laughs> ja... Så kan det bli. Det här är CNN som... Jag vet inte, har jag väl gjort. Alltså, men det känns inte som att man delar från CNN så där jävla ofta faktiskt. Det, på något vis alltså. Nej. Och, och svenska medier nu de är ju lite tunna här alltså. De går ju lite kors, de korsrar också litegrann sådär. Olika täter liksom. Mm. På slutspurten av en amerikansk valrörelse kan oväntade händelser, så kallade oktoberöverraskningar, få stor betydelse. Alltså, jaha. Ja nu känns det... Nu känns det som det har varit oktober hela året varit fullt av överraskningar, säger USA-kännaren Jakob Stenberg. i morgonstudion. Joe Biden hoppade av som presidentkandidat, Kamala Harris valdes i hans ställe och Donald Trump utsattes för, mo utsatt för mordförsök. Ja, den amerikanska presidentvalskampanjen har varit minst sagt händelserik. Eh, den allra sista månaden ja, innan valet kan bjuda på en fler oförutsedda Händelser som får stor betydelse för valet, så kallade ja, oktoberöverraskningar. Det finns alltid utrymme för överraskningar. Det kommer att hända saker, stora som små, framöver, säger Jakob Stenberg. Omvärlden spelar roll också i det här. Aha. Mm. Flera historiska oktoberöverraskningar rör personliga skandaler kopplade till presidentkandidaterna. Men Jakob Stenberg betonar att det lika ofta kan handla om oförutsedda händelser i omvärlden som ja, i slutändan ritar om spelplanen. Ja, det kan man väl säga. Ett förestående hot om kärnvapenkrig till exempel. Det kommer ju få människor att ändra prioritetsordningarna ganska rejält, vill jag påstå. Och, och jag är inte så säker på att det är, man kan skjuta på det på det viset. utan... ja. Och Kamala Harris som... Äh, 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 ja, och, men den här situationen som vi befinner oss i nu är väl i alla fall hon i någon liten omfattning orsak till, i alla fall. Som vicepresident, menar jag. Det kanske man ska tänka på. också. Nu har jag haft chansen att göra någonting åt det här. Ja. Det är det, ja, lite slumpigt, helt enkelt, hoppar Ja, varför skrev de inte bara direkt att nästa vecka blir mer händelserik än denna? Som var mindre händelserik än den förra? Jag tycker Norberg som har hört det någonstans. Jag vet inte fan vad det menar då. Alltså. Ja. ja, Ja, för då blir det alldeles för uppenbart att de lyssnar på mysen, säger Peter Eriksson. Det, därför säger de inte så. Nej, men det kan ju vara så. Jag, jag vet inte faktiskt. Det, ja Ja, jag är ju fan kontaktad av en sån där igen. Ja. Mm, en dramaturg. Ja. Mm. Jaha. Mm. ja Man vet ju inte helt enkelt här i världen. Och som sagt det här med, med Oliver Carlsson, Hollywood musikundret och så vidare. Mm. Vad fan är detta alltså? Ja, det kan man ju fråga sig. Men det är i alla fall mindre än ett kärnvapenkrig. Det är helt säkert. Ja. Det är helt säkert. Ja. Och, och de här uh, filmerna och allt det här. Uh, det är alltså underrättelsetjänster som ligger bakom de här grejerna? Mm. Det är ju det. Mm. Det var inte så att man infiltrerade de här uh, Ja, kommunistgängen då är vad man ska kalla det för. Ja, och att man skapar kommunismen. Nej, ja, nej, ja, nej. Ja. 2001, Göteborgskravallerna. Ja. Just det. Det, det var lite... Det var inte, kom inte lite antifa eller afa ur det va? Var det inte så? Mm. Det var förresten svenskar som startade. Ja. Antifa i Lafa i USA. Huh. Och de sa väl då någon gång när det var rörigt i, i Tyskland. Va? När Vågis var där. Och sen var ju Tim Pool där. Ja, men han har ju liksom... Varför åkte han till Rinkeby? tänker att han ändå sitter med Donald Trump nu och pratar i, i sin podd. Ja, men det var ju tur. Ja eller vad det nu var. Ja. Och, och Candice Owens ligger ju på där och, och ställer frågan och lite lakoniskt, eller i varje fall, retor, var, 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 var fall retoriskt. Och vet du vem som finansierade den här filmen du älskar så mycket? Mm. Men det visar sig ju att det är ännu värre. Ja. Ja. Den psykologiska vetenskap. Ja, det enda som var på det är att man måste ha läst de här tjocka böckerna som står där nere. Ja. De måste man ha läst om man ska kunna uttala sån där. Det räcker inte att, att tänka bara så. Det, gör inte. det är Freud det där. Mm. Mm. Tänk dig, nu kommer det fram att hela den där grejen verkar ju gjord för... Och, Dölja pedofilin i samhället. Jaha. Uppmuntra den i sublimt liksom. Ja. ja. Keynes. Mm. John Maynard Keynes. Jag gällde ju Stockholmsskolan. Ja, just det. Ja. Mm. I Stockholm ligger en skola som heter Handelshögskolan. Den gillade... Epstein. Ja, ja, han pysslade också, men det var i samma bransch. liksom. Det verkar som att de här strukturerna byggts, liksom ja. med vissa givna förutsättningar som ingångsparametrar. Ja. Det har liksom inte kommit sen. Nej, det verkar inte så. nej. nej. Så ja, vad ska man säga? Det är inte så att familjen Wallenberg i den nuvarande uppsättningen där... Ja. Det må ju vara så att de aldrig har gjort någonting. Att de har blivit åtsagda, absolut. Så, alltså. mm. och, och att de alltid har varit tvungna att färga på i det de håller på med. alltså så mm. Det kan ju vara så. Ja. Att en övervägande del av antipatin och fobin mot ryssar och invånare från mellanöstern kommer från Pentagon och CIA det är ingen överraskning när man glor på valfri flaggviftande Hollywoodproduktion. Nej, det verkar lite så ja. Mm. Ja, för utan det kalla kriget så hade väl inte så mycket annat kunnat äga rum heller då? Nej. Men antagonisten måste ju finnas. Ja, faktiskt. Ja, Sigmund Freud, ja. Mm. Ja, det där är ju konstigt. Mm. John Maynard Keynes, han var också lagd åt det hållet. Mm. Ja, det var ju konstigt. Det verkar många... Ja, jag kan säga så här. Det kan bli några verser till på den här. Så var det med det lilla helgonet. Ja. Det kan nog fan bli det alltså. Speciellt alltså. Ja. Samma sorts människor som dras till varandra. Samarbetar, skyddar varandra. Det är inget nytt under solen. Bra människor dras till bra människor och dåliga till dåliga. Mm. Så är det va? Det kan man ju säga. Utan vidare. Mm. Ja... och Jag har personligen aldrig gillat eh, Freud. Och, eh, inte Keynes heller, faktiskt. <laughs> Nej, men man undrar ju om Knut Wicksell och det här gänget bakom... Ja, äh, ja. Gunnar Myrdal undrar jag inte så mycket över. Det har jag nog. Men, eh, kan han verkligen ha, då med alla sina rasidéer och allt vad det var... Eh, de andra då, i Stockholm? var de liksom... Var de fast i, i, i barnknullars, barnknullarsvängen? Eller vad, vad, hur fan var det där egentligen? Det där är ju konstigt. Mm. Ja... Alla sanningar har tagit slut, ja. alla gamla sånger då var vals, Ja... Ja... Ja, som sagt, det är... I USA är det ju vanligt att det är så nästan överallt. Alltså, att ska du någonstans där så... Och det vill man ju inte tro att det är här men eh, ja... När man funderar på klänning och GW så missar honom i samma korridor. Och, eh, ja. Han klarade alltså inte de här eh, psykologintervjuerna på chefsbytesmötena. när han skulle bli rektor på Polishögskolan. Han drog. Det där var ju konstigt alltså. Han pallade inte det. Han visste att damen i fråga såg rakt igenom huvudet på honom. Mm. Ja. Det är, ja. Sigmund Frod, ja. Mm. Ja, det, det, det. det är som det är alltså. Och Medvedev, han, ja. Han är barsk som vanligt alltså. Och det här tillfället som har kommit nu det var liksom förväntat. Och aggression mot Ryssland av en stat som eh, ja, inte förfogar över kärnvapen men som eh, med ja, support då, eller deltagande av eh, ja, kärnvapenmakter då kommer då betraktas som en förenad attack. Alltså. Och, och det här är klart nu när ja, Så att säga den här doktrinen är reviderad. Och, och det, ja, alla, alla förstår vilka det här är, de här länderna. Och där kan man väl säga först som sist då att Ågesta, Grindsjön, kärnvapenforskning, FOI mm i kombination med Nordkorea-Iran reaktorutrustning. Framställande av material. det dög ju att göra Grejerna här från Sverige dög till att göra Nordkorea och Iran till kärnvapenmakter. Mm. Men att vi inte skulle klassas som en kärnvapenmakt bara för att vi lovar att vi inte har någonting i tunnlarna vid Grindsjön. Är tveksamt om de går med på det alltså. Uh. Ja, det är, annars kan man ju väl köra ut dem till muskel Det är inte så jävla långt. Uh. Lite speciellt kanske. Ja. Och. Eh, ja vad ska man säga. Det kommer att bli ett kärnvapenparaply då över. Vitryssland också och det är Rysslands närmsta allierade. och Ja, det där är ju liksom speciellt alltså. Nu. Och ja, bara liksom ja, förändringarna i regleringarna och, och av det här äh, kärn, eller kärnvapendelen då så att säga säger ju någonting också. Alltså. Och, och det borde ju vara då liksom någonting som får västvärlden att reagera. Ja, den där som, den nya kinesen som ramlade ner utanför Hawaii där. I något litet provskott. Ja. Ja, jag vet inte. Mm. Och, och till och med, ja. Men många har ju tydligen enligt mig i alla fall glömt då det här med självbevarelsedriften och så vidare. Och egentligen kan man ju säga så här om, om man ska vara lite krass också. Så här. Och, och det har jag ju sagt då och jag har hållit fast vid det ganska hårt att om man... Några saker som Donald Trump har sagt måste man ju liksom tänka på vad fan innebär det här egentligen? Och, så här. och, och sen har jag ju sagt då jag hoppas att det kan gå bra liksom att de mer eller mindre viker ner sig då. då. Mm. Men det beror ju på att jag inte bedömt omfattningen av all skit de har gjort och alla mycket, hur mycket jävla hållhakar det finns. Liksom. Alltså snödgirighet är ju en sak och sen så, men de är ändå på båten alltså så... Ja, och, och, och är så själsligt snett ute så det kanske inte är så. Det kanske är så att det måste liksom Commander in Shifa liksom. Mm. Men det här måste ju naturligtvis då... Just den delen av utvecklingen måste ju komma, måste komma innan valet. där. Och helst ska man ju då i, i ljuset av att man inte fick igenom den här SAVEAC då eller inte fick igenom den här SAVEAC då. Och istället får en effekt då att valet måste ju genomföras under militärt överinseende. Det ska vara en allmän begäran. Alltså det är den opinionsbildningen man ska, man ska skapa nu här. Det, det, det är liksom själva planen då. Och som sagt när Medvedev håller på som han gör då och, och säger till Västertorg i kragen nu för fan. Ni har man inte tappat all självbevarelsedrift? Ja, alltså vad ska man säga? Det är ju lite speciellt nu. Det måste jag säga att jag tycker. Och, och, När dessutom både från amerikansk sida och rysk sida. De säger ju i princip samma sak också. Utom då Dårpipigänget då. Mm. Så, så, och som hamnar bara längre ner i skiten. Ja. Och nu visar det sig tydligen att Georgien då har... Ja. De satt i generalförsamling med armarna efter sidorna när Joe Biden höll tal. Ja, och applåderade inte. Nej. Ja, antivästlig retorik från det georgiska drömpartiet. Ja, jag vet inte. Konstigt. Det var ju lite grann märkligt med hade sig på OS där. Korstecknet och... Mm. Jag tror inte det är någon som har sett honom lyfta som inte har sett han göra ett korstecken. Hur var det här nu egentligen? Nu var det... Ja. det är ju ganska subtila detaljer men man får tänka till här nu. Och någon annan blev ju definitivt avstängd i alla fall. För att ha gjort korstecken. En judåkare där. Ja. Precis. Georgia, Georgian on my mind nästan i alla fall. Ja. Ja och den här nödhjälpen till Ukraina ligger och ruttnar. Det verkar precis som att det stämmer ju inte någonting som vi får läsa och höra om det där. Från våra medier. Ingenting. Och den här äh, stridsfordon 90 som körde där med vita flaggan som jag delade förra gången. Ah. Det där var konstigt också. Och de här äh, äh, instruktörsfigurerna där som var där nere. Mm. För att utbilda på olika, något stridsledningssystem. Men det var väl något... Är det inte hela tiden? För det, var, det är så här då med de här äh, Storm det är ju... Vad ska man säga? Skjutelementen kan man ju säga då i granatkastarsammanhang, gamla modeller. Och Men alltså ingångsvärdena för de här apparaterna då är ju mycket, mycket, mycket komplicerad natur. Alltså det, det är ju jättesystem. Alltså det går inte liksom, man sitter inte med en sån här bräda med, med snurrlinjaler och grejer på. Liksom. ja, nej Det är mycket med det här och det här går ju liksom och det, det går ju på... Ja, uppe i himlen också. Då, så där, så att det, och, och det är krypterat det här. Krypterat, det är något sånt här som man som svensk... Så, vi, är, vi är ju världens bästa krypteringsnation alla kategorier. Alltså, vi har ju haft sådana som börling, Spänna alltså. papper liksom. Det liksom. Där åkte g-maskinen. Mm. Kryptografen också. Mm. Just det, så är det Där är vi väldigt bra. Ja. Och, och det, det märkliga är ju också då det här vapensystemen, olika vapensystem, är ändå kompatibla med NATO direkt så där. U utan att med, Ja. Mm. Man kan ju omvänt säga så här att det vore väl närmast tjänst Det upptar naturligtvis andra upptäckt också. Alltså. Och det vore ju närmast tjänstefel att inte lägga rabarber på dem. Eller ja... Korrumpera det så att säga. Som inte ska finnas där. Mm. Det verkar ju dumt att inte göra. Mm. Ja... och Pentagon har rekommenderat att USA ska bistå med vit fosfor och granater. Ja... Och, och undervisningsbefrielsen sviktar lite grann där. Och det blir lite, lite dålig stämning när man får det på sig. så är Det svårt att få bort. Alltså, Det bort. brinner ganska varmt också. Så där, så att, ja... Jag vet ju inte riktigt. Men att det är förbjudet och så... det är det som... Ja, man kan säga så här. Det blir ganska tydligt vilka är det är som skiter i vad och gör som de vill. Bara för att tjäna på det själva. Mm. Det är ju lite speciellt alltså. Mm. Och Ryssland påstår att använda kinesiska satelliter för att fotografera kärnkraftverk då i Ukraina. Som en del av förberedelserna för att potentiellt slå mot de här och säger Mm... ja. Oh. Ja, jag vet inte. Och Det sa han på Good Morning America dagen då. Jag vet inte vad man ska egentligen säga om det här. Det, det är liksom samma Det är ju som... Vassikivi och gänget, alltså. Det, ja... Men ska man tro på det här? Då? Det här är ju uppenbart dumt. Och införande överraskningsmomenten skulle jag ju berätta om också. I militära sammanhang. Mm. Istället för att man gör som... Man håller inte på och pissar och, och, och grejer och sådana här. Mm Utan det, och, och det vet ju alla. Liksom. Det, det är som inget konstigt. Mm och de här positionssystemen då. Det finns ju militära applikationer på det här. De är kraftigt kryp krypterade. Och utan den datan så att säga, fungerar inte de här systemen. så Skulle de skjuta en Storm Shadow-missil på något annat sätt än på, bara från höften. alltså så. Ja, då är det vad det är. Då är de här stora systemen ibland, Då är det faktiskt helt säkert. Då i Sverige inblandat också. Mm. Om inte annat ja. Mm. Sådär. Ja. Och Ryssland har ju egna satelliter. Så alltså, jag knappast några kinesiska för att få information från rymden. Nej, faktiskt alltså. Mm. Och det är lite konstigt kanske. Ryssarna hade inte koll på de här grejerna alltså, innan kriget. Nej. Mm. Ja... Det är lite för lätt att dubbelkolla ifall fakta stämmer. Och nästan så lätt att det är dumt om man ens behöver kolla utan. Att bara gärna lite grann. Ja. ja... Och Ian tycker att det kanske ska belysas att Kina och Ryssland är polare. Vad vet jag? Nej, det vet inte jag heller faktiskt. Det kanske... Nej. Ja. Och, och svenska försvarsföretaget Saab då försöker etablera produktion i Ukraina. Det är, det är alldeles säkert ingenting. Och, och, och om Saab då till exempel har ja men, sådana här system som Global Eye och sådana här grejer som är kompatibla med NATO. Och, och som måste användas då för att kunna skjuta en storm i missil till exempel. Då. Ja. Är det någon risk att vi hamnar med i den här schatteringen som anses ovänliga? För jag berättat om den här listan andagen. Mm. Men nu verkar det ju kliva ihop på något vis ännu. Alltså. Enligt... Ja... Ja, jag har inte linje på stället. Ja, I Sverige kanske det är böghög på stället. Jag vet inte. Det... Börjar ju liksom likna ingenting. Alltså. Mm. Och, och Vi måste hjälpa Ukraina att, att eh, bygga då suverän kapacitet och, och möjligheter. så ja, Vi måste ha partnerskap med Ukraina Ukrainas industri i Ukraina och även då ukrainsk industri som har flyttat utanför Ukraina. Ja. Men det, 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 kan, det kan vi kanske säga så här. Det kan man ju göra rätt för. Och så till vidare mm. Det kanske... Ja. Föregångsland. Neutraliserat av... nazifierat. Ja. Vi får ju och så, och, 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 och så var det något med Lavra och så var det något med... San och Han var glad när han åkte dit. Och, vad heter han? Peter Kadhammar heter han. just det, ja. Och Han hade väl skrivit Någonting om organiserad brottslighet redan 2003. Var han inne på det där med Den organiserade brottsligheten i Stockholm. Ja. ja, just det. Så var det, ja. Mm. Ja, det där var ju speciellt. alltså Mm Ja, vem vet alltså. Och där var det ju förresten en massa jugoslaver inblandade också. Så där. I det där. Mm. Och lite serber. Och... Ja, just det. Och det var väl en massa sådana här soppa med de här skjutningarna i Skärholmen. Och... Ja, det var så mycket med det där. Ja. Mm. Just det. Ja. Och, och sensorteknologin. ja. Mm. Det är ju speciellt alltså. Mm. Om eh, ja, man sammanfattar från rysk sida då. Men ja, okej då. Och om Saab vill eh, se... Eh, ja rubriker då som eh, barbarisk beskjutning dödar civila, svenska civila specialister i Ukraina eller eh, ryska missilattacker förstör fredfulla svenska eh, affärsverksamheter. Så, så ja, då är det bara att fortsätta med de här planerna helt enkelt. Mm. Men det kanske är otydligt det här. Det är svårt att förstå. Och Ska det behöva skjutas på oss ordentligt rakt av alltså innan folk fattar någonting? Och Då kan jag säga så här, då kommer det bli så om det är det som krävs. Det är alldeles säkert. Och, och det är helt upp till oss själva vad vi gör av det här. alltså. Mm. Ja, det, det är speciellt alltså, så Sveriges informella stat ska hjälpa Sveriges formella stat att komma in lite djupare i krig. Där det är ju fantastiskt helt enkelt. Ja. Och ja, den djupa staten skär av då tillgång till energiplattformar och teknologier för ja, icke önskvärda länder. Ja. Så det är, ja. Det finns ingen rättvisa här. Det har aldrig funnits rättvisa förhållanden. Så att båda parterna spelar på samma, med samma förutsättningar. Äh. Och, och Rysslands partnernationer är intresserade av att byta till nationella valutor i handeln. Och, ja, vad ska man säga om det då? Det, va, va... Det, det är ju trots allt så här. Alltså det måste man Om man säger att vi är i det här systemet som vi är i nu. Så, så är det ju en ränta, ett nominellt belopp alltså. Uh. Och, och en löptid. Uh. Det är tre komponenter alltså. Och, och det nominella beloppet är vad det är och räntenivån är vad det är och löptiden är vad det är. Vad man sen kallar det där för. Det ändrar ju inte funktionen av det. Det kanske man ska komma ihåg. Det, det är en bra grej att tänka på nu alltså. Ja. Och som sagt, dollarn i backspegeln på ökande avstånd. Vi får se helt enkelt. Det är, samtidigt ska man ha klart för sig att människor är långt ifrån mogna. För de här ekonomiska reformerna. Det, det kan man säga. Det är ju liksom inte ens nära. Det är fortfarande så att det är ingen som vill ha en miljon om alla andra får den också. Nej. Det är ju det. Och eh, den förra ordföranden för Ukrainas konstitutionsdomstol eh, ja, Alexander Tupytsky, i Österrike. Han eh, anklagar Zelenskyj-regimen för förgiftning av honom. Och han har då anmält det här också. Och, och frågan är väl... Mm, Vad kan det ligga något i det här tro? Det är ändå inte vem som helst, alltså ordförande i Konstitutionsdomstolen. Det. det är ju bara i Sverige det, inte, det låter som det är någonting. Men vi har ju andra sidan ingen konstitution. Så. Men vi har ett konstitutionsutskott. Mm. Ja, som sagt. Mm. Och, och Zelensky och det amerikanska utrikesdepartementet kräver att Österrike lämnar ut Pitskij till Ukraina för signif signifikant Korruption kor vad säger man då? Korruptions korruptions Signifikant korruptionsbeteende, kan man säga. Medan han fanns då i det ukrainska juridiska systemet eller rättssystemet. Då. Ja, vem ska ligga bakom vad i det här tro? Mm. Spännande, spännande, spännande. Och eh, USA och Storbritannien har beslutat att skicka upp en desinformationskampanj när det gäller då, ja, Nord Stream-explosionen för att täcka upp för det här sabotaget. Och Det finns ju film på, på Biden från 22 där if Russia invades there will be no more, uh, no more Nord Stream 2. Too. ja vi, We will put an end to it. Hur som helst. Och jag vet inte riktigt. Mm. Det där är ju speciellt, alltså. Nu. Mm. Men underlivsförslängningen kommer ju avgå. Alltså. Man tänker förlåta sin sön. Ja. Men det är kanske okej. Okay. Man får tänka på att eller gubben har i alla fall... Eller han, i alla fall. Då. Han har ju fan tre datorer att lämna in. Här som, ja. ja... Han har ju fått ligga i, i alla fall. Mm. Ja, internet glömmer inte, och inte vi heller. Nej, Nej men så är det ju. Faktiskt. Och eh, Europeiska unionen vill ha ett litet kärnvapenkrig i Europa. Ja. Och, och de ändrar inte position i det, alltså. Nej. Det är ja, speciellt, alltså. Och det är... är samband med uppdateringar av Rysslands nukleära doktriner. Doktrin. och Det här ja, säger EUs utrikesminister. Ja, Utrikesministeriets talesman, Peter Stahn. Ja, vad ska vi med det där till då egentligen? Vi vill bara ha ett sånt för att hålla koll på att alltså, det uppstår några konstigheter. Nej. Alltså, den här historiskt om Ukraina, det är väl inte bra när det kan uppstå? Man måste ju säga så här, Man Petro Poroshenko han måste ju veta vad han har höll på med. Mm. Men nu finns han på ryska efterlysningslistan också. Ja. Men, men just uppkomsten av såna här prylar det är ju liksom någonting som måste förhindras genom internationell samverkan. Det kan man liksom inte bara skita i. För de som vill ha det här då, här ska genom söndagen, då, de kommer ju naturligtvis agera för långsiktigheten i sin planering också. Mm, Faktiskt. Mm. Ja, eh, och, och som sagt, och Biden instruerar då Pentagon att allokera återstående finansiella tillgångar till eh, militära hjälpprogram till Ukraina och det här ska ske till slutet på, eller han, han avgår då kan man säga, men det kan han ju göra i förtid. Mm. Och det är väl då från, vad sa vi, tisdag. Som vi kan förvänta oss att nu kan det hända när som helst. Mm. Och som sagt, då ska vi minnas då att med införandet av överraskningsmomentet i militära doktriner, det innebär ju naturligtvis också att den amerikanska militären kommer lägga sig i den här verksamheten på ett överraskande sätt. som har varit planerat i hur jävla länge som helst alltså. Uh, det är och förblir ett folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Mm. Det vita handen, det vita huset är den starkaste exekutiva makten som den djupa staten har. Mm. Om man tittar på resandet, Conny håller på med sånt där här numera oh, oh. Hur man ser på statsbesök. Man kan nästan se liksom hur illa de tyckte om Nixon och det här med DEA. Ja, en sån ska vi inte ha. Den gör vi tvärtom med fort som fan. Liksom. Ja... Just det, ja. Vietnamkrig. Ja, mycket sånt mycket som är konstigt. liksom Han uh -huh. vill ha ett, ett ytterligare patriotbatteri också till Kiev. Ja, uh -huh. ja. men det, det låter ju bra. Mm. Amerikanska soldater filmar det serbiska parlamentets arbete. Uh -huh. Vem tillät de göra det då? Uh -huh. Uh -huh. Och problemet i, i Balkanområdet sådär, det är väl det att det har varit rätt mycket krig där under rätt lång tid. nu. Mm. Och folk har blivit härdade, mer cyniska och tänker mer på sig själva. Mm. Och det går att exploatera för den djupa staten. Mm. Under belägring även där alltså. Nilsson, det kan man säga. Faktiskt. Ja. Och Ukrainas försvarsminister bjöd in länderna i norra Europa att träna och utrusta bataljoner och Ukrainas väpnade styrkor. Detta förslag diskuterades under det senaste besöket av Ukrainas biträdande försvarsminister Alexander Balanutsa i Norge. heter det. Mm. Norge var inte det här, var någon som hade, var inte det de här personsökarna också? Eller? Ja. Blågult också. Ja. ja. Det noteras att på detta sätt kommer länder att kunna visa sig eller visa effektiviteten av sin försvarsindustri på det verkliga slagfältet. Mm. Ja, vad ska man säga? Och under attacken på flygplatsen i Starro Konstantinovo förstördes fem F16 och en soldat från amerikanska flygvapnet dödades. Det här skriver kanalen Military Observer om med hänvisning till publiceringen i amerikanens... av amerikanens fru, alltså det är madame som gör det här. Och Nu har hennes man dött då. Ja. Steven dog på grund av allt detta nonsens med det utländska instruktörsprogrammet. Jag vet inte varför han gick med på det. Och, och jag förstår inte hur hon ska lämna tillbaka min man från den förbannade Stare-Konstantinov, skrev hon. I inlägget står det också att fem amerikanska jaktplan förstördes under attacken på Stare-Konstantinovs flygfält. Andra källor uppger att två till fyra F16 förstördes, men det har ännu inte bekräftats. Nej. Ja nej jag vet inte faktiskt det är ju konstigt allting där mm. Ja och den här krypteringen då. Som sagt. Satelliterna. Mm. Det är ju liksom inte något för hemmamipplar. Mm. Och ja. Är vi med så är vi med alltså. Det är inte så mycket att ord om att vi inte fattar det. Det kan man ju tycka är lite konstigt att vi inte har röstat fram någon som tycker att vi ska ha sån öppenhet och sån transparent sånt här inte kan uppstå så att vi riskerar att hamna i att bli indragna i en kärnvapenkonflikt. Alltså bara det att vi har hamnat i den situationen så statsledningen i Ryssland säger de saker de säger. Det gör man i andra länder också. I USA, inte, inte från Joe Bidens sida, men, men... ja. Från Donald Trumps sida i alla fall. Mm. Det här är inte så bra. Mm. Och att vi då tycker liksom att det, det är fortfarande en fråga om vilka vi ska rösta på när ingen enda jävel i den, sven, den svenska ja, bordellen eller på att säga, men jag menar... Ja, Rosenbad, alltså. Mm. Ja, det är konstigt alltså att vi tror att det på något vis ska bli bra. Där. Jag, jag kan säga så här som jag sagt tidigare, jag tror att Louise Eriksson där, eh, är en del i det här. Ja. Ja. Eh, inte så jag tror att hon vet om det så där jättemycket, men... men eh, ja, det där är starkaste fästet också. Nu blev det sådär. Ja. Men det kanske måste finnas någonting. Ja. Men då får du nog byta innehåll, tror jag. Ja. Faktiskt. Ja, konstigt. Polisen, maffia, är en del av HVB-kriminaliteten. Ja, HVB-hemmen kan man ju se som en slags fängelse. Polisen anger maffia som en av kategorierna brottslingar som etableras på den svenska HVB-marknaden. Det framgår av en tidigare opublicerad del av Underrättelserapport som kom i somras, rapporterar Ekot. Den andra kategorin är släktbaserad brottslighet och den tredje är sekretessbelagd. Ja. Man kan ju fråga sig, är det sekretessbelagd brottslighet man pratar om då, eller? Inom citationstecken. Ja. Nej, det är inte. Det är sekretessbelagd utan. Ja. Den tredje är sekretessbelagd. Hm. Jan Emanuel. Johansson. nu där. Göran Persson. Mm. Jaha. TV. Kändisar. Robinson. Mm. Kåtika. Hållhagsbusiness. Mm. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Eller gör ja, jag ja, nog. Just så var det. Den tredje det är sekretessbelagd. Skrattar Urban? Aja ja inte skrattat åt allvar. här. Ja, nej, jag vet inte. Faktiskt. Och det är klart i USA att eh, ja, Secret Service inte går att lita på och det händer inte två gånger av ett misstag eller av misstag två gånger med de här eh, Attentatsförsöken alltså. Med lönnmördarna. Som dessutom är så konstigt kopplade så att det, är, ja, det saknar motstycke helt enkelt. Ja. Det där är ju lite lattjo. Faktiskt. Ja. Mm. Ja. Eh. Nej. Ja. Secret Service med Mola Håkansson då, som Urban menar. Ja, det han hette det, jag. Oh Susie där och... Ja. Ten o'clock man fanns där också. Ja, oh Susie var den som var mest. Varför? jag Ja. Och eh, vid någon punkt så måste vi alltså sluta och, och diskutera vem som ska betala mer skatt och, och istället ställa frågan var tar pengarna vägen. Ja, för systemet är ju faktiskt uppbyggt på det viset. Till och med Keynes jävla skitekvationer. Jag menar, att Freud skyddar pedofiler, ja det, det vet ju inte kanske särskilt många men de flesta måste jag ha upptäckt nu att Keynes och Hans ekvationer, vad gick det ut på? Att det skulle bevara kulissen av trovärdighet kring det här systemet som rent mekaniskt gör allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och sen blir man tvungen att klä in det här i krig och djävulskap och sjukdomar och farsoter och så vidare för att inte bli ertappad med att man har ställt till ett så hyfsat stort bedrägeri. alltså. Ja, eller svindleri, skulle man väl nästan kunna säga, om man tittar på domen på där Det skulle man väl kunna säga. Mm. Man skulle också kunna säga att eh, ja, om det inte blir resning så hon förblir dömd för svindleri så är det ju som det är, helt enkelt. Mm. Faktiskt. För nog fan har det svindlats när det har skapats pengar, X9 då den här kreativa inlåningen, mm, fiktiv inlåning helt enkelt. Ja, det är ju konstigt. Mm. Ja. Som sagt, och att det är så här ruttet och då kan man säga så här från i måndags då. Livsmedelsverket vill ändra nuvarande kostråd och minska vår köttkonsumtion kraftigt, alltså max 350 gram rött kött i veckan. Om man säger så här om man tränar då. Om man då väger låt säga 90 kilo då. Eller något sånt där. Och, och så tränar man och, hårt eller tränar en del. Alltså, så där. Då kanske man behöver då ja storleksordningen ja, 2 till 3 gram protein. alltså som går att ta upp, alltså som finns inom ramen för NPU, eller nettoproteinutnyttjandet. Alltså. Att det står att det är mycket protein i någonting är inte samma sak som att vi kan ta upp särskilt mycket av det. Det kan vara helt olika saker. På, på sojabönor till exempel det är det 0,15 procent. Och vi kommer garanterat faktiskt komma till my, mycket, mycket mycket tillbaka till det här med kroppen och, och det här med rörelseapparaten är jävligt speciellt. Alltså. Det var inte man var inte skitbra på det på en gång i tiden. Det kan man påstå. Jag för min del, alltså, det var ingen annan heller kan jag säga. Alltså, det, är, det, det, det är lite märkligt att vi befinner oss där vi gör det just nu. Alltså. Mm. Man, man kan lugnt konstatera det att eh, musklerna inte så mycket har man inte kan använda dem och svänga dem. Alltså. Om man dessutom inte kan spänna någon i kombination med andra muskler. Ja, då blir rörelsen, rörelserna blir lite tokiga. Alltså. Ja. Det är inte säkert många människor som ens begriper hur många muskler och framförallt vilka kanske. Då. Ja. Som faktiskt engagerar sig. Och Nu ska vi alltså inte äta så mycket kött, men här 350 gram då. Ja. Om säger att de vägde 100 kilo så, så mm, Och då skulle det räcka då på en dag menar men Nu är det ju så att det här röda köttet innehåller ju inte 350 gram protein. Alltså. Så är det inte. Nej. Så är det inte. Men det kanske är... Beroende på vilken styckdel på djuret det är så är det olika sorters fibrer i de här också dessutom. ja så kanske man kan komma upp i 40 procent av det där då. Har en sorts fiber bara och det är en bra fiber. Kan man ju tänka sig. Så annars så går de ju fiberriktningarna korsar lite grann med hinner emellan. Mm. Ja, det där har inte, blivit, det har inte blivit så här utan att någon har tänkt på att det blir så här. Och jag, jag hörde väl i Priest sa då att man skulle inte se, akta sig för att försöka bli professionell kroppsbyggare. Man var tvungen att ställa upp på vissa grejer då, så. Jag, tar, jag hör, hör bara, hörde vad bara man sa. Alltså, så, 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 men jag, eh, jag har väl ingenting, ingen anledning att misstro att det är på det viset. Alla har väl sett då de här gamla olympia-tävlingarna med Arnold och så där. Det är väl ingen som... Ja... Det var ju vad det var. liksom. Mm. Och han då var ju Arnold var protegé åt Felix Roat innan George, George Schultz där. Men det var bra liksom. Vad fint. Det var kunde gå fel liksom. Ja, det finns starka belägg för att rött kött troligen ökar risken för tjock och ändtarmscancer. Risken ökar med mängden, skriver här. Text-tv. Ja. Ja. Nej ja, jag vet inte. Så lite skärk som möjligt. Ja. Mycket processad mat ska man äta. Det är nyttigt som fan. Alltså. Mm. Ja, jag var ju väldigt tidigt med att säga så här. De förgiftar oss så mycket de kan. Alltså. Ja, utan att åka fast. Alltså. Mm. Helt säkert. På, på den tiden. Det, det landar inget vidare om man säger som så. Alltså. Och flor och såna här grejer. Ja, precis. Nu är X22 uppe på det också sådär. men, men de har ju de har en del monetärmekanik att ta tag i. Alltså det, det är bara så. Ja. Det är det. Mm. In you Lord I take refuge. Uh, uh. Eller i, i, i du kan man väl inte säga till Men, men ni kanske. Gud. Gud i allt. ja uh. Jag tar skydd. Låt mig inte bli besviken. Ja. Det är mycket det där nu, faktiskt. Får man ju säga. Ja. Och det här innehållet är inte tillgängligt för alla. Det är, så är det hela tiden. Elon Musk säger att propaganda är inte bara att, att, att skapa falska nyheter. Det är också och gömma dem. Ja. Det kanske är det som man ska tänka på då? då. Som man var ute, efter. Det är det jag är ute efter. Ja. När det peddar på här nu alltså. Mm. Det peddar på i Hollywood och vi är jättekändisar liksom. Och så landar det i skandermissiler och dödar svenska instruktörer i Ukraina. Vilket är viktigast på sikt tror ni? Mm vi återigen det där, det är hållhaksbusiness och ingenting annat. Mm. Det är viktigt att tänka på det. det finns liksom en kärna i det här. Och, och, för de, och, och för, det är fortfarande människor som håller på och dall, lallar med det här. Rymdödlor och vad fan det är för någonting alltså. Vad fan gör de i det här? Ja. Vad gör judekonspirationen i det här? Vad, vad, vad räcker det till? Hur, vad räcker eh, ja, ry, rymdödlarna till mot en det, det funkar inte så. Alltså. Det är dags att växa upp. Alltså. Och Om Joe har gjort så bra jobb då så behöver inte Kamelis springa runt och lova att hon ska fixa allting på första dagen. Alltså. Det där är ju liksom... Det är bara dumt. alltså. Ja, och så kommer då den här operation eh, paperclip. Då. Ja. Faktiskt Nato-generalerna där. Men, men jag vet inte vad jag ska... Man, man kan ju tänka sig så här om man tittar på Interpol då. då Excelen, där vi har en ständig ordförande. Kontantnallet. Mm. Om vi tar då. Det gänget som jobbade före honom då? Vad var det för lökar? Ja, man kan ju säga så här att det... Det, det hade inte gått att göra värre, göra värre i alla fall, det är helt säkert. Nej. Det var väl aldrig så att man byggde ut något i det här? I samband med det? Som man lät bestå sen då? Strukturer och organisationer. mm några tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen. Förbättrad affärsmoral. Ja. Ove han säger att nu driver de med någon igen och så ser det ut som ett litet barnkluddat ku där. Ja, jag vet inte, det kan ju vara det kanske. Ja. Och i farvatten i kanalen utanför London. Ja Nej, Det vet man ju inte riktigt. Ja... Faktiskt. Ja, oh, det ser ju ut lite som... Ja... Mm. Oh. Jag skrev ju det häromdagen, alltså. Hon går i kölvattnet på Arctic Sea och hon ser fan ut som Arctic Sea också. Oh. Och när det begav sig förut, eller förra gången med Arctic Sea, så hade jag en idé om att man kommer ju smälla den här en bit upp då istället. För det är en tröskel där i vattnet. Någonting där så får man en riktig resning på en våg då. Och, och, och sen blir det bara skit av London. Och då finns det en sån här, vad ska vi säga, vi kallar det någon form av vall eller fördämning då som ska se till att London inte hamnar i, i ja på djupt vatten i alla fall, djupare vatten. Ja... Mm. Nej, jag vet inte. förvattning i kanalen utanför London är det väl ingen direkt förträngning heller. Nej. Mm. det var den här stortklassbåten klass också, låg också, ju båten. Mm. Den som det blev skjutningar på sen. Ja, just det. Mm. Ja, man vet ju inte var de har riggat. Men då skulle det vara spännande. Mm. ja, men Jag trodde i taget att det skulle vara London-OS där, och 12 man ja, De har svetsat en brunslocken då, naturligtvis. Mm. Och var det någon gång som man skulle kunna ha lite, lite mer effekt av det kvarvarande vattnet så var det väl då. då? Ja, men så var det inte. Det var det större grej. Ett folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Det framgick inte riktigt då. Även om det för all del var på gång. alltså. Mm. så där. Och Alex Voronov låter lite ryskt i det där och drar Sverige rätt lärdomar av kriget och... Jag vet inte vad man ska säga. Om det här, det är, det är lite så halvkonstigt alltså. Och, och man, det, är, det handlar om drönare och attackdrönare Och ja... Mm, vad ska man säga om det där? Varför skriver man sådär? Det är givet att vi ska satsa på mera krigsapparater liksom. Mm. Det är helt givet. Mm. Det var i Svenska Dagbladet idag en artikel också om det här med eh, vad ska jag säga, system människan. Och, och sen människomänniskan. Då. Att systemet är ingen människa. Och Nu har det blivit så att nu är människan till för systemet och inte systemet till för människan. Det har ju liksom blivit tvärtom här nu av någon anledning konstigt. Har någon slagit mynt av det där och gjort den här konstruktionen med allt vad det nu innebär ifrån... Ja... Vi kan väl säga som så att det är det moderna krigets beståndsdelar som är prylen alltså. Så... Och det här systemet används alltså mot människor. Inte för människor. Just det. Det är kanske är värt att komma ihåg. Och, och Det jag börjar kännas lite bråttom, Jag har en månad på oss ungefär. Då. Och, och det här kommer ju dra på här nu. Det, det kan man vara va helt förvissad om. alltså. Ja. Och, och vi visste inte det här med drönare och sånt där för två år sedan. Jesus fucking Christ alltså. Mm. Ja, jag vet inte, jag hade sådana här smådrönare. Det var väl... Ja, det är ju fan över 20 år sedan i alla fall alltså. Och, och då hade de säkert sådana med rätt mycket bättre bestånd också. Ja. Dessutom kunde man köpa avlyssningar av svenska telefonnummer av människor som Ja, kom österifrån helt enkelt. Ja. Det var liksom... Mm. Ja, faktiskt. Det är lite speciellt. Mm. Ja, visst, det krig Sverige förbereder sig för eh, kan komma att se rätt annorlunda ut än det som pågår nu. Eh, men då är det dumt att inte dra lärdomar av Ukraina. Framgång där bygger på en förmåga att själv tillverka obemannade system i stora mängder snabbt, flexibelt och framförallt billigt. Ja... Jag menar de dagens... De här, det, det, är ju liksom som, det är ju som projektiler. Kör du in en sån där i huvudet på en människa, och dör den alltså. Det ser inte mer med den saken. Ja... Faktiskt ja. Mm. Paolo tycker att kan man släcka elden bättre om man vill fylla på brandsläckaren med bensin? Jag undrar vad Alex Voronin, då, med en utbildning från Stockholms skola och ekonomisk, vill åstadkomma egentligen. Ja, men det kan man ju faktiskt ställa sig frågan. Är han liksom inte, Tycker inte han att det där är lite dumt egentligen? Nej, jag vet inte. Och Irans eh, supreme, supreme Leader, Ali i. Ja, och, och angående de egentliga skälen till, till västs hat mot Iran. Då. Och, och Nu ska vi inte ta det här för bokstavligt heller. För en del västländer har ju till och med skapat det iranska gendarmeriet. Men, men sen blev de snälla och så åkte de därifrån. Och lovade att aldrig hitta på något dumt igen i något som helst sammanhang. What eller hur? Så var det ju. Ja. Inte... Nej. Världen brukade i alla fall då vara uppdelad i två delar. Några få länder som dominerade andra länder. Och, och, ja. och, och andra blev ledda. då. Och det, var, ja, som sagt. det var ingen tredje alternativ. eller så. Och Amerika har alltid varit föregångslandet då, i, i väst. Då. och, och vi ser ju vad det här har lett fram till idag. Men, men det är ju liksom en simplifiering av det här, för vi vet allihopa, inklusive det in här, att eh, den djupa staten existerar. Korruptionen existerar, den institutionaliseras. Och, och sen är hela eh, samhällsbygget stadd i förruttnelse. Det, det är ju liksom vad som händer. Det ruttar från huvudet. liksom. Ja. Och det här... De har ju ställt till krig då och diskriminering och ty, tyranni. alltså. Och ja, vi är emot det där, säger man då, från iranskt håll. Då, att, och vi har uttryckt oss klart. Alltså, det finns ingen diskussion alltså, och, och, om kärnkraft. hur mänskliga rättigheter och, och kvinnliga rättigheter. Nej. Och det här är bara ursäkter, alltså. Och ja... Meningen då, eller punkten, eller poängen då, som vi då eh, tycker är, är dåligt med den här globala ordningen, alltså att den ska sprida sig över planeten, alltså det, ja Den kommer ju inte att stanna för en Iran och Iran, iranska pi, eller folket då acceptera de här kraven som man ställer. då Det går de inte med på. Men tror fan det Det är ju där framme vi är. Men jag tror liksom att vi i västvärlden... och Det kommer längre ner, här och det kan vi inte läsa. för det är in, alltså de, Lavrov han har ju jobbat så man kan se att han har jobbat. Alltså. Han har verkligen... alltså Mm det har varit riktigt mycket alltså. Och Zelenski vill då köpa terrorister och kriga med. Och, och som sagt, de vill att EU ska betala till exempel. Eller Sådär. Och, och jag vet inte. Och, och de här terroristerna kommer naturligtvis inte dra vägen upp till Europa sen vidare. Nej, det kommer de inte göra. Så vi vet det bara alltså. Ja. ja. Ja... Det där är lite som det är. Och Nu är det alltså slut på legosoldaterna och deras polare terroristerna står på tur. Eller hur fan menar man? Vad kan man fråga sig? Ja... Och på det här G20-mötet så har lavro pratat och, och... De är ju inte särskilt nöjda med det här. Nej. Och, och de har ju rätt starkt medhåll ifrån snabbt växande delar av olika länder, till och med Sverige alltså. Det här växer jättesnabbt nu. Så. Mm. Men eh, här går det inte att visa, för då kommer folk på skita i igen. Då kommer de bara att slappna av, så det går inte. De måste liksom ta sig samman hela resan, alltså. det, är, det är inget annat. Det går inte på något annat vis. Nej. Och... Jag vet inte. Mm. Ryssland eh, ockuperar mer ukrainsk mark medan Zelensky åker runt som en Hollywoodstjärna i USA. Ingen som reagerar på det. Nej, ja, man vet ju inte. Ja. Ja, Allan han. han ut alla Persson han uttrycker sig lite mustigt, skulle man kunna säga. Det ska vi inte läsa. Ja, Det passar inte, tror jag. Där, ja. och Donald Trump han delar som sagt ut popcorn då. och han eh, talar om Nobelpriset. Och Det delar man minsann inte ut till... Ja, eller rättare sagt, det delar man minsann ut till en speciell... Kategori schattering människor och sådana här grejer Handelshögskolan har väl någonting med Nobelpriset att göra va? Nej, ja. ja, jag kanske inte har den det. Ja, man vet ju inte. Mm. Riksbanken har i alla fall någonting med ekonomipriset att göra. Mm. Och det kan man nog säga att Handelshögskolan har också med. Ja, och de har med Epstein också att göra förresten. Mm. Ja, det går ju liksom ihop det här. Mm, det tar sig, av brandmästaren. Ja, Men det kan man ju säga faktiskt. Jaha, Selenskis ståndpunkt om att tvinga Ryssland till fred är ett ödesdigert misstag. Ett sådant misstag kommer oundvikligen att få konsekvenser för Kiev, säger Peskov. Och, ja, samtidigt är Ryska federationen anhängare av fred, men under förutsättning att den säkerställer det säkerhet och uppfyller de uppgifter som ställdes under den militära operationen, betonar presidentens pressekreterare. Om en eventuell fortsättning av förhandlingarna om det nya startfördraget i USA och Ryska federationen bär ansvaret för strategisk stabilitet, men detta måste diskuteras med hänsyn till alla faktorer. Det är omöjligt att prata om strategisk säkerhet utan att ta hänsyn till nya faktorer. Det är kärnan i Rysslands ståndpunkt om förlängning av det nya startfördraget. Moskva håller inte med om uttalarna om, Ryssla, om Rysslands brott mot FN-stadgan. Landet beter sig i enlighet med alla lagens regler och skyddar legitima intressen. Sina legitima, legitima intressen. För närvarande pågår ingen dialog om återställande av spannmålsverksamhet. Ja... och Ryssland, inte vet jag liksom, levererar med Irans förmedling då P-800 Jakont och det är antifartygsmissiler till de jemenitiska sina enligt tidningen Reuters. Och det är en exportversion av Onyx-missilen som kan bära en stridsspets på 200 kilo. Men ja, och den har en räckvidd på 250-300 kilometer. Mm. De tar sig de där hotierna. Mm. Faktiskt. Ja. Och, och som sagt, vi tycker jag att det opereras med för för Ja, precis. Inte med för tjocka, heterna, inte, nej. Ja. Och Rysen, Vladimir Putins uttalande om vi möter i säkerhetsrådets permanenta möte. om kärnvapen av alltså. Ryssland förbehåller sig rätten att använda kärnvapen i händelse av aggression mot Ryssland och Vitryssland som medlemmar av Unionen. Ryssland kan överväga att använda kärnvapen efter tillförlitliga uppgifter om massuppskjutning av missiler och drönare när de korsar gränsen. Det föreslår att aggressionen från en icke-kärnvapenstat med deltagarna av en kärnvapenstat ska betraktas som deras gemensamma attack mot Ryssland. Ryssland förbehåller sig rätten att använda kärnvapen under aggression, inklusive om fienden med konventionella vapen utgör ett kritiskt hot. Tillförlitlig information om uppskjutning av vapen för luftrumsattacker mot Ryska federationen kommer att innebära ett kärnvapensvar. Kärnkraftstriaden är fortfarande den viktigaste garantin för statens och medborgarnas säkerhet. Utkast till principer för den ryska statens politik på området för kärnvapenavskräckning utökade kategorin länder och militära allianser och lades till listan över militära hot. Under det gångna året har experter gjort en djupgående analys och bedömt behovet av att anpassa tillvägagångssättet till eventuell användning av kärnvapenstyrkor. Förtydliganden av grunderna för den ryska statens politik på området för kärnvapenavskräckning är verifierad och står i proportion till militära hot och risker. Ryssland har ett mycket ansvarsfullt förhållningssätt till kärnvapenfrågor och strävar efter att förhindra spridning av kärnvapen och deras komponenter. Ja, det gör ju faktiskt Sverige också. Alltid gjort. Mm. Ja, men tänk bara alltså. Donald Rumsfeld där. Mm. Nordkorea. Mm. ABB. Iran. Mm. Ja, jag vet inte. Mm. Det är lite sådär äh, speciellt får man säga. Mm. Man utökar alltså ramutkastet. Kategorin av stater och militära allianser mot vilka skräckni implementeras. I den uppdaterade versionen av dokumentet föreslås aggression mot Ryssland från alla icke-kärnvapenstater men med deltagande eller stöd av en kärnvapenstat att betraktas som deras gemensamma attack mot Ryska federationen. Ja, Så Så har de fått nya ubåtar, fjärde generationens. Mm. Kejsar Alexander III och Krasnojarsk. Mm. Det är ju lite... ja... Ja, det är en allvarlig förstärkning av Stilla Havsflottan alltså. Mm. Nu är det röd oktober alldeles snart. Ja, man vet ju inte riktigt. De har ju den där torpeden också. Den är ju ett problem man får stopp på. Mm. Ja, det är svårt. Det är jättesvårt alltså. Mm. Faktiskt. Ja. De här har ju åkt en rätt så lång sväng också. Just det. Mm. Snabbt utför komplexa uppgifter i Arktis. Mm. Den här skandinaviska teatern, alltså. Det ser ut att kunna bli spännande. Ja. Jättejobbigt för många, skulle jag säga. Ja. Och mm. Ja... Putin håller ett möte i statsrådets presidium i frågor om exportutvecklingen i Kreml. Ja. Det är mycket som är på gång, liksom. Och Donald Trump han verkar ju helt eh, besatt av att plocka hem industriproduktionen till USA. Det kanske inte vi kan göra här i Sverige. för eh, Det går ju inte med H&M, då, för de kan inte ha barn badande i syra. Syra och såna här grejer. då. Bangladesh. Barnarbete. Barntrafficking. Mm. Ja, ja, ja. Man vet ju inte. Övernationell betalningsinfrastruktur. Mm. I mina öron låter det som det president Putula. Fredsbevarande broar över gränserna. Ja, mm. Vem skulle vilja ha en konflikt med potentiella kunder om det blir smidigt att bedriva handel med grannar? Ja, ja det vet man ju inte. Konstigt det där. Mm. Ja, det kanske finns teknologi för de här grejerna redan. Jag vet inte. Nej. Kan ju vara så, kan ju vara så. Jaha, och eh, ja. Säkerhetsrådet är meddelat. Och, uh, vad ska man säga? In essence he will unleash world war three. Putin alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är nu. Mm. Och, och Ryssland skulle ju få hjälp av någon, va? Vid behov. Ja, men det har jag för mig. Och som sagt Lavrov har träffat, ja jag vet inte vad, så många så det liknar ingenting alltså. Mm. Ja. Och, och amerikanerna kommer få välja nu i november här då. Som de kommer, De får man, de får man kärnvapen, eller billigare mat liksom. Mm. Ja, faktiskt. Och ja, som sagt, det har träffats folk. Va? Och, och ja, ryska ambassadören i Sydafrika. ja. Mm. ja. mycket rötare sitter planterat i alla de här länderna som kolonialväldesstrukturerna eller den djupa staten då har. Alltså, man måste ha klart för sig det här med Sullivan Cromwell. De höll alltså på med sånt här alltså, imperialist exploateringsjuridik alltså. Mm. Det är liksom på den nivån det här är. Och jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Man måste förstå liksom att det här kan inte, kunde aldrig någonsin ha blivit särskilt bra alltså. Mm. Faktiskt. Mm och alla de här ä, olika mötena och så där, Det är ju som att hela världen håller på att organisera sig för att kunna samverka starkt här nu. Och jag, På något vis får man ju känsla av att det, det är, vi är på väg in på, på själva ja, verkliga slutet på något vis. På, eller kanske är det början på slutet? eller... Slutet och början. Ja, det kan man ju fundera på. ja mm. där. Hans Blix, kommer honom? Ja. Ja, jag vet inte. Och Kanna, det där med sina skydda nazister. Och sånt där. Det var jättekonstigt. Där. Ja. Ja... och... och... Som sagt det här med FN-reformationen. Sergej Lavrov är inne på det nu också. Ja. Och NATO. Mm. Ja det där var ju väldigt konstigt. Några tjänade ju väldigt mycket på det Ja och jävla massa på kalla kriget också. Mm. Men nu ska de etablera tillverkning i Ukraina säger de från Saabs sida. Mm. Ja. Och Lavrov var till och med att -at Vatikanen. Mm. Ja, jag vet inte. Det verkar inte vara så svårt med umgänget där inte. Nej. Och det är FNs generalförsamling. Han har snackat med alla. Det finns inga bilder på när han pratar med några svenskar dock. Nej, och det kan man ju tycka är konstigt. Alltså. Ja. Det kan man ju tycka. Mm. Faktiskt. För annars har han, jag vet inte hur många sådana här och har varit där och, och ja, han vill inte bli intervjuad. Nej. nej. Ja, men det är så nog. Ja. Och det var synd om Joe Biden han pratade i. Om FNs generalförsamling där. Mm. Ja. ja... Det är svårt att, att säga något annat. Det måste man ju säga. Ja, och det blir jättedåligt för Ukraina det här. Mm. Fast inte egentligen. Och inte på sikt. Nej. Men svenska medier måste spela på. Och som sagt, när Mike Johnson släpper igenom finansieringen utan Save då kräver att Zelenskyj ska sparka den ukrainska ambassadören för han har hållit på och valpåverkat. Ja... Så måste nog ha högre militärt tryck i alla fall och, och sen ska det helst vara lite... Eh, ja, lite... Cyberkrigföring så... Det måste vara... Militära pappersval. Mm. Eller om man kanske får göra om det där valet, och då för Demokraterna inte vill släppa. Men... Ja, det vet jag vet inte jag. Det kanske går att spela det på det viset också. Vi får väl se. Det lär vi bli varsa om vi säger som så. Ja, och... Eh, mm. Och som sagt, man eh, anklagar då den här... Mm, Markarova. Mm. Ja, vi får väl se. Alltså, främmande makt igen, alltså. Mm. Och ja, Auschwitz eh, frihetsceremoni. Då tar man inte med ryssarna. Det är ju lite konstigt. Och... Det verkar ju ändå vara så, eller ja, alla från rysk sida är i alla fall är eniga om att, vilka det var som befriade det här. Det kan man ju tycka är lite speciellt alltså. Och ja... Och... Ja han... Då, konstigt. Serbiens president, han tycker det här verkar konstigt. Ja. ja. Det är... Perverst och förvridet. Uh. Ja. Det, det, det här är ju lite speciellt måste man ju säga. Det kan man nog säga. Tyska örnen stora kors 41. Ja. Tillräckligt med aktier i modbolaget Digge för att kunna köpa Varv. Och i story. den statliga offentliga utredningen som By the Way, alltså Göran Persson ansvarig för. Statens offentliga 1999 kolon 20 är det. Ja. ja, man vet ju inte. IG Farben hade en drivande roll i näringslivet i Nazi-Tyskland och var en hörnsten i uppbyggnaden av tyska krigsmakten genom kapital, råvaror och arbetskraft. Företaget begick krigsförbrytelser under andra världskriget och efter kriget genomfördes IG Farben-processen. Ja, det var en rättslig process då 23 chefer i IG Farben ställdes inför rätta 47 48 i Nynberg rättegången. Sammanlagt 23 ledande befattningshavare i IG Farben åtalas för förberedelse, genomförande och anfallskrig, erövring av andra länder, plundring, förslavning och mord. Åklagarna påstod inte att de åtalade själva begått de här brotten utan de hade varit med och planerat, finansierat och bland annat annekterat av Österrike, Anschluss och Tjeckoslovakien. och påstod också tillsammans med... Eh, ja, vad ska jag säga? Alltså, Ledande nazister upprättat fyraårsplan. Ja, de där som är, det var väl men var inte det Adolf Hitler som skrev dem där när han satt på Landsberg? Det får vi, har vi fått lära oss. Han Emil vi va. Det är han som var jude men blev hedersarie där och var chaufför. Han som gängade Geli Raubald där som Adolf tyckte om att gänga också. Som var hans systers dotter va? Tror jag det var. Så. Det var ju väldigt konstiga grejer det här alltså. Det är inte riktigt seriöst skulle man kunna säga. Det ger inte det intrycket har det sagt. Mm. Det känns ju liksom som att det... Det där är ett uppsmi en uppsminkad historia rakt igenom. Man börjar ju känna lite grann att det här är ju jättekonstigt. Faktiskt. Det ville nog till att informationen inte rörde sig så där in i helvete. På horisontalplanet. Det känns lite som det alltså. Ja. Fyraårsplanen ja. ja. Det skulle göra att Tyskland berättat i förra krig och som möjliggjorde att Tyskland kunde starta anfallskrig mot Polen, Sovjet samt ockupera Danmark och Norge. Tolv dömdes till fängelse mellan åtta och ett år och sex månader. Bland annat för plundring och förslavning. Elva blev frikända och de som dömts blev alla benådade och blev fria i förtid. De sista 51 och ingen behövde avkänna mer än tre år. Men det var väl konstigt? Var det inte det? Men då måste man väl i alla fall ha fattat från en sida, eller de som ville motverka en djup och sånt, det här gick väl ändå inte helt rätt till. Herman Schmitz, där var väl ingen vidare. Nej. Och, och bara det liksom med vis liksom. Med Hittrick. Ja, som sagt då. Norge ja. Mm. Norsk Hydro. Mm. En nation med kärnvapenkapacitet som aktivt hjälper en icke-kärnvapenstat att attackera Ryssland kommer att ses som angripande part alltså. Mm. Men det är ju rätt allvarliga grejer skulle jag säga. Faktiskt. Och Horowitz vill inte tala om Ja, Antalet FBI-kopplade individer som medverkar vid den 6 januari det lär ju ska vara någonstans mellan 100 och 200 stycken. Fan, vad lite! Att man inte kan ta det innan? Nej, det går inte så bra då. Alltså. Nu reser det en massa frågor här. nu. Det får vänta, helt enkelt. Det är inte så bråttom med den saken. Ja... Och som sagt nu är det frid och till jul alltså. Mm. Kan man ju säga. Och, och New York Citys borgmästare uh, åtalas. Mm. Ja, det, det är ju som det är nu faktiskt. Och, och det är speciellt. Och 200 miljoner till gängkopplade HVB-hem. Ja. Mm. Det går liksom hand i hand där. Och nu fanns det svenska kopplingar till bland popsnören och annat liksom. Ja, Men det är konstigt alltså. Faktiskt. Ja. Mm. Och hela amerikanska militären följer det här nu, säger Donald Trump. Insinuerar han kanske något? Jag vet inte. Ja, vi får väl se. Det kanske kan Kamala ta tar tag i det där. Alltså. Mm. Ja, man vet ju inte det faktiskt. Nej. Jaha. Ja, eh, inga EU-pengar till Ungern, svensk finns företag. Eller förslag. Ja, det kan man ju tänka sig att de kommer med ett sånt. Ja. Mm. Rysk invasion. Drottning Silvia mötte länska. Starka människor. Ja, vad ska stackaren göra? Ariseringsprocess. är Mm. Ja, nej, det är som det är. Det är som det är och nästa vecka kommer det bli ännu mer händelserik. Och då lägger jag upp en bild på med Nemo Ingpune Lakessit ska det vara där, men jag stavade fel. Där. Ja, eller jag läste inte vad jag skrev. Det händer ibland faktiskt. Det tror jag. <laughs> ja. Det där var ju en bra alltså, pjäs. Ja. Den där rackaren han. Ja. Den blev väl latinamerikan. Eller sydamerikan. var det led. Mm. Blev ju det. Lackässigt ja. Säger Ian. Mm. Ja, det är ju så, rör ingen ostraffat. Hon hade jättebra eldningssystem på den tiden. det Det så sig där. Men Hon låg så långt bort också så man kunde inte skjuta på henne när hon låg där ute. Det är fan inte att sikta på den. ens. Alltså. Mm. Ja, det där är ju speciellt alltså. Mm. Hela amerikanska militären. Tittar och väntar. Mm. Tittar och väntar. Mm. Ja, vad ska vi säga egentligen? Faktiskt. Mm. Det är speciellt och vi kan väl hålla an lite på det där med diddy-grejerna. Det är ingen idé att gr grotta ner sig för mycket om det. där detaljerna alltså. Det, det ska ha sina rättsliga påföljder. Ingen diskussion om den saken. Alltså. Nej. Ja. Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Jag vet inte. Det är ju som. Men. Mm. Ja, vi får väl se alltså. Det får vi se. Jan Halper Hayes också. Just det. Mm. Konstigt. Mm. Clarence Thomas. Mm. Ja, för det inte ska gå överstyr för tidigt. Mm. Ja, det är mycket nu, alltså. Det kan man säga. Och som sagt, kinesisk missil har landat nära Hawaii. Mm. Kära vänner, det är helg. Jag önskar er en fantastiskt trevlig helg. Håll huvudet kallt, näsan över vattenytan blicken fästad 11 grader över horisonten så kommer nästa vecka att bli ännu mer än vad var ovanligt. Mm. Men jag säger ändå. Ja, som sagt en trevlig helg till er alla och så hörs vi senast på måndags.